Då tror jag vi drar igång. Hej allihopa, välkomna till vår tredje kväll. Den moderna affektföreningen engagerar. Det är jag, Åsa, som snackar och Pierre har jag också med mig. Ikväll har vi fokus på åldersgruppen 13-15 år och hur vi får fler fäktare att stanna kvar. Vi har ett litet program, tror jag. Där. Vi tar en liten back och tittar vad vi har pratat om hittills. Och lite sammanfattning av vad vi kan anmäla oss till. Och sen har vi utgångspunkterna, åldern, vad vi vet och vad vi tror. Och utifrån det diskuterar vi. Och sen vad som komma skall. Som vanligt utgår vi från våra strategiska fokusområden. Vi utgår såklart från våra strategiska initiativ. Jag tror inte att vi behöver dra dem längre, men det är ju jätteviktigt att vi får våra föreningar att blomma och gärna bli fler och gärna växa. För det handlar om svensk fäktnings överlevnad. Så vi försöker landa i de strategiska initiativen hela tiden när vi gör de här kvällarna. Vi har haft två tidigare tillfällen. Förlåt. Ingen fara. Där vi har pratat mycket om nybörjarverksamhet den 29 mars. Där det är viktigt att vi utser en ansvarig. Att arbeta tillsammans med tränare. Och att involvera våra föräldrar. Och att framförallt systematiskt följa upp. Och det är inte nog så viktigt att kunna följa upp från ett år till nästa också. Vad gjorde vi bra i år? Det tar vi med oss in i nästa år. Vad gjorde vi mindre bra? Det behöver vi inte göra om. Och framförallt att kunna dela med oss mellan föreningarna. Vi har 19 april pratat en del om Börja fäkta 2021. Och hur vi ska kunna använda de sociala medierna för att rekrytera. Och vi pratade också då som hastigast om konceptet Börja fäkta 2021. Och visade på hur vi har börjat lägga upp lektionsplanering och kursplaner för nybörjarutbildningarna. Alla de här tillfällena finns dokumenterade så ni kan gå in på Fencing och hitta så att ni kan titta och backa. Det är viktigt att ni går in och anmäler er, ni som vill vara med, om ni inte redan har gjort det, till Börja fäkta 2020. Samma sak har vi det som är snarast nu, det är utbildningen i TikTok-videos. Och där behöver ni anmäla er före onsdag. Det vore kul om vi blir många, för jag tror att det är jättebra sätt att nå rätt målgrupp för våra nybörjarfäktare. Ni har också Facebookgruppen Fäktträning i grupp som är alldeles lysande att gå med i för detta. Ja. Då tänkte jag lämna över till Pierre som ska få prata lite på fokus 13-15 år. Ja, det här är... Jag vet inte hur ni har tänkt på den här frågan, men vi som tittar på medlemsstatistik och licensstatistik, jag tror att vi har funderat ganska mycket. Här i dagens församling så tror jag kanske att det är jag och Hans som har tittat mest. Och där är det väldigt tydligt att... någon gång när man lämnar barnaåldern och träder in i ungdomsåldern så börjar vi tappa fäktare. Och vi har inte många fäktare som kommer till då, utan det innebär liksom att vi faktiskt hela tiden tappar. Och när ungdomarna är 15 så är det många som har slutat. Och sen är det också så att de som är kvar när de är 15, det är inte så många som är kvar. Då, ni vet, när man är 15 så blir man kadett. Och det är inte så många som finns kvar i föreningarna när kadettåldern slutar. Och om man då följer utvecklingen ännu vidare så är det så att vi har inte jättemånga juniorer på något vapen. Och det är ytterst få juniorer som går vidare till senioråldern, utan där har väldigt många försvunnit.
det är en något bättre situation nu än vad det var för 10 år sedan. Jag tror att första året jag började jobba 2012 så räknade jag ut att det var 4 stycken juniorer som fanns kvar när de skulle gå in i senioråldern i hela svensk fäktning som löste licens igen. Och nu är det väl i alla fall 15 eller någonting sånt. Men det är ju en väldigt, väldigt liten grupp i jämförelse med hur många barn som provar fäktning i barnaåldern. Och på många sätt så tror jag att åldern 13-15 år är en nyckelålder. Det man ska säga det är att en liknande utveckling ses i många idrotter. Alltså Riksidrottsförbundets statistik visar att genomsnittsmedlemmen i svensk idrott är någonstans mellan 11 och 12 år. Alltså det ökar upp till 11 års åldern och sen börjar det minska. Och det betyder då att man slutar med idrott eller ägnar sig åt någon idrottsform som ligger utanför den organiserade idrotten. Och frågan som man ju behöver ställa sig det är, alltså idrotten var ju inte tänkt bara som en barnaktivitet. Går det liksom att göra någonting åt den här utvecklingen och går det att vända, se saker på något annat sätt? Idag har jag ägnat ganska mycket tid åt att prata med en tränare han heter Johan Levin och han går på GH och han, just nu håller han på med ett arbete som handlar om varför idrottare slutar eller varför fäktare slutar. Hans fokus ligger lite högre upp i åldern så att säga, men han hade ganska många vettiga inspel. Dessutom så i sin förening så är han liksom huvudansvarig för åldern 13-15 år. Och han hela tiden i det samtalet jag hade med honom så återkom han till alltså den inre motivationen. Alltså det som ni som har varit med på tidigare äventyr med inom den moderna fäktföreningen engagerar vet det handlar om självbestämmande teorin. Alltså autonomi, kompetens, samhörighet. Hur är det med den egentligen för fäktarna i den här åldern? Vi har ju då en utvecklingsmodell. Och om ni tittar, jag vet inte hur tydligt det skulle vara intressant att veta egentligen hur tydligt ni kan se den här utvecklingsmodellen i den här bilden. Jag tycker att den är otroligt snygg, men jag vet inte hur lätt det är att se. Men om ni tittar på den tredje nivån där, träna för att träna. Sen står det med väldigt små bokstäver, successiv specialisering samtidigt som allsidighet. Det är då åldern mellan 13 och 15 eller mellan 12 och 16, någonstans där. Och det är det stadiet som vi liksom pratar om idag. Och det är då ett stadium som är före någon typ av satsning i fäktning egentligen. Vi säger ju då att i vår landslagsverksamhet så börjar vi räkna från kadettåldern. Det är då vi tar emot och organiserar verksamhet för fäktare inom landslagsverksamheten eller inom elitverksamheten. Och den allmänna synen är att liksom kadett- och junioråldern är egentligen inte elitverksamhet utan det är liksom utbildning för elitverksamhet. Och det som man då funderar över det är liksom vad är det som händer här? Den här utvecklingsmodellen den bygger då på en vetenskapligt evidensbaserad modell. Om ni som har varit med länge vet att vi tidigare hade någonting som heter utvecklingstrappan. Där vi också hade träna för att träna som namn på det här stadiet.
Men fokus där låg i betydligt högre grad på specialisering än alltså specialträning för resultat även i den här rollen. Och den modellen har då testats och man har kommit fram till att det verkar inte fungera så bra. Ja, det finns några enstaka som blir bra, men de allra flesta slutar eller blir skadade eller tröttnar. Och den testen, den har då, alltså testen av modellen tidig specialisering har gjorts av en fransman, eller kanadensare, förlåt, som heter Jean Coté. Och hans modell ser ut så här, och ni ser att den är förhållandevis lik vår modell. Alltså man tänker sig en idrottsdebut någon gång i 6-7 års åldern. Sen så är egentligen då hela tiden fram till 12, 11, 12, 13, någonstans där, en prövoperiod där det är meningen att man ska prova olika idrotter. Träningen ska inte vara väldigt målmedveten, den ska inte vara väldigt inriktad på resultat, att man, det ska gå bra på tävlingar, vem som är bäst. Det handlar ganska mycket om att snarare utveckla idrottarnas kunskap, kompetens när det handlar om att ta ansvar för sin egen, för vad de gör, så att säga. Att låta dem ha inflytande på vad som händer, låta dem prova olika lösningar, även om alla tränare vet att det bara finns en lösning som är rätt. Och att väcka glädje, kanske framför allt, och kärlek till idrotten. Och sen inträffar då, ursäkta, någonstans i den här åldern någonting som då kallas specialiseringsår för de som fortsätter med ett djupare engagemang i idrotten. Där man verkligen håller på med fäktning. Men redan här finns det liksom en annan väg fram som innebär att man fortsätter med ett ganska lågt engagemang och egentligen som tidigare med ett högt inslag av lek och spel, lite fokus på resultat, en träning som inte är målmedveten och syftar till att optimera individens utvecklingsförutsättningar i syfte att skapa en framgångsrik idrottare. Och om man tittar på den här modellen så ibland så kan jag fundera över om det här motionsspåret överhuvudtaget finns i fäktning, så att säga. Jag tror att det inte ofta är så uttalat, utan oftast har man en grupp och den gruppen följer ett spår som alla ska följa, och man tar inte så mycket hänsyn till dem som egentligen aldrig har varit intresserade av att bli framgångsrika. Det som då är en annan ovedersäglig konsekvens av den här modellen, det är då att om man väljer den här specialiseringsspåret så ser ni att det står minskat engagemang i flera idrotter. Och där är det ju så att vi vet att om något barn håller på med flera idrotter så börjar de successivt välja att bara hålla på med en någon gång i den här åldern. Och en möjlig nackdel som vi har, det är ju det att vi är en individuell idrott. Alltså i någon mening så
Jag vet, jag har en kollega som säger att barn, om de får välja, fortsätter alltid med lagidrotterna och väljer bort de individuella idrotterna. För att det går inte att slå en lagidrott i form av social gemenskap, gemensamt mål, att ha kompisar och en spännande, intressant social miljö. Och sen kommer de tillbaka, säger han då optimistiskt, efter att de har blivit utslagna ur lagidrotterna. I övrigt så ska jag då säga det, liksom, att den här modellen finns ju då, tidig specialisering och satsning. Och det kan kanske diskuteras om inte den modellen ibland tillämpas inom svensk fäktning också, åtminstone i några föreningar. Och det innebär ju då att man tidigt är målinriktad, att man tidigt väljer att titta på resultat och försöka identifiera framgångsfaktorer, och att det är någonting som blir viktigt och hamnar i centrum. Jag vet inte hur mycket, men vi har ju haft flera fäktare som redan i väldigt unga år har varit otroligt framgångsrika och deltagit i internationella tävlingar på den högsta nivån, och så att säga, de har kallats, så att säga, världsmästare för 10-åringar och så här. Och det man ska komma ihåg, det är ju att det finns idrottare som blir framgångsrika på det sättet, och behöver inte vara dåligt. Men om man tittar på större tal, alltså en grupp individer, så mår de flesta individerna inte bra av det. Och det är tydligt att de flesta väldigt framgångsrika idrottsmän och idrottskvinnor har inte gått den vägen, utan de har snarare ägnat mycket tid åt provåren och att göra olika idrotter. Och när de till slut har bestämt sig för att göra sin satsning, så har de varit säkra på det. Och då i fäktning så brukar man tänka att det är nog först framåt slutet av gymnasieåldern, eller kanske till och med när skolan är avslutad, som individen kan fatta ett medvetet beslut om att göra en landslagssatsning på allvar. Och här står då alltså 13-åringens val, eller 15-åringens val. Måste jag välja bort idrotter om jag sysslar med flera? Alla idrotter kräver ökad träningsmängd. Alla idrotter vill att man ska, eller kräver att man ska vara med på träningar och matcher eller tävlingar för att man ska liksom få vara med där de andra är. Ska jag helt välja bort idrotten? Det är helt ovanligt att det är det som är konsekvensen. Inte minst tror jag bland de som slutar med fäktning att de slutar med idrott helt och hållet. Åtminstone för några år. Eller ska jag välja ett mer motionsinriktat idrottande? Och här är ju problemet då att det är frågan om det finns ett mer motionsinriktat idrottande i fäktföreningarna. Och det är också kanske inte jättelätt när man är i den åldern att kunna formulera det här behovet på ett medvetet sätt. Utan det är mer det att man liksom inte tycker att det är kul. Här är lite fler inspel som jag har hittat. Alltså, när man börjar i högstadiet, eller när tonåren inleds, då är det ju dags för en väsentlig del av ens identitetsskapande. Alltså, vem är jag? Vad tycker jag? Vilken typ av människor vill jag associeras med? Och där är det nog en del, tror jag, som förklarar varför
ganska många väljer att lämna idrotten. Det är någonting i idrottens, den identitet som idrotten erbjuder, som inte är lockande. En sak som är, det här är, tror jag, lite tydligare i fäktningen i till exempel en lagidrott som fotboll. Det är att jag tycker att man urskiljer förhållandevis många unga fäktare där den drivande relationen är inte relationen till tränaren och inte heller relationen till de jämnåriga, utan det är, fäktningen är någonting som man gör tillsammans med sina föräldrar. Och det är ju väldigt bra på jättemånga sätt för relationen mellan barn och föräldrar. Men det kan ju tendera att bli problem när då den unge fäktaren ska arbeta med att bli en självständig individ. Och kanske det finns en vilja att successivt söka sig till sysselsättningar där föräldrarna inte är närvarande. Och här tror jag föräldrar och tränare behöver ha en ganska öppen dialog mellan sig om hur det egentligen ska fungera. Och där, ni som har träffat på Johan Falby i något av våra tidigare evenemang, han pratar ju om att det är väldigt viktigt att tränaren och föräldern tidigt kommer överens om, eller att det finns ett underförstått kontrakt om att målet är att den aktive sonen eller den som tränaren tränar ska bli en självständig individ som fattar egna beslut och klarar av någonstans i förlängningen framåt att göra medvetna livsval, så att säga. Att det inte är någon annan som väljer vad den aktive ska göra. Och när man har kommit, om man inte riktigt har fått ordning på det innan 13-15 års åldern, så kan det bli ett litet problem, så att säga, att förändra relationer som redan har satt sig. När det handlar om ledaren, här kommer jag in igen på det Johan pratade med mig om tidigare idag. Han menade att ledarskapet är centralt för att någon som har börjat sin vuxenblivande process ska finna sig till rätta i en roll som idrottare. Och det är att tränaren behöver ha ett ledarskap där han redan från början lägger ett visst ansvar på barnet som börjar fäkta och successivt öka det så att individen är medveten och tycker att den gör saker som den har varit med och fattat beslut om. Det här är en liksom ganska svår fråga att hantera. Johan sa så här att när man är tränare så känner man alltid att man har för lite tid. När jag kommer och ska vara tränare så känner jag att jag har väldigt bråttom att lära ut alla de sakerna som eleverna behöver lära sig. Det finns lite tid och jag vet att ju mer man kan om fäktning desto roligare har man. Alltså det på något sätt, för att man ska kunna uppleva den fulla njutningen av hur roligt det är att fäkta, så behöver man ha ganska mycket teknisk
taktisk kompetens, eller hur jag nu ska uttrycka det. Men, sa han, att allt eftersom jag håller på, ju mer jag reflekterar över mitt eget ledarskap, desto mer ser jag att jag kan inte ha så bråttom, utan jag behöver skapa tid för reflektion tillsammans med de aktiva i grupp eller individuellt. Jag behöver göra dem medvetna om den utveckling som händer med dem, och jag behöver få dem att på något sätt ta ställning till det som händer och känna att det här är någonting som de har godkänt, att det är så här de vill göra. Därför att på längre sikt så riskerar jag att tappa bort dem annars. Sen är då ledarskapet förstås väsentligt på ett annat sätt. Alltså, vi vet att alla vi människor, vi vill liksom känna samhörighet med de som ingår i den grupp där vi verkar. Vi vet också att det här är definitivt en känsla som är ännu viktigare för unga människor. Att känna att de ingår i ett socialt sammanhang. När man i fäktning, som är en individuell idrott, så om man kan klara att liksom skapa en känsla av ett gemensamt projekt av tävlingar, träningsläger, träningar, kanske också sociala aktiviteter som ligger utanför träning och tävling, så är möjligheterna till framgång i bemärkelsen att fler stannar kvar större. Men det här är ju då tunga bördor som vi lägger på tränare som redan har det ganska... Jag tror de flesta av oss som ser tränare vet att de sliter ganska mycket. Men att reflektera och medvetandegöra om utveckling, det går liksom inte att komma ifrån. Och om man inte gör det, så är man ju... Då har man inte många verktyg att arbeta med när man ska ta hand om en fäktare som har varit med på sin första tävling. Haft det kanske trevligt i poolen, tyckte att det varit spännande, vunnit en match, blivit rankad bland de sista och få möta någon jättebra och förlora 15-3 och sen ska åka hem. Där behöver liksom ledaren investera i en fördjupad förståelse hos den aktive för att det ska gå att hantera på ett bra sätt. Det är förstås olika mellan olika barn och mellan olika, men i generell bemärkelse så är det viktigt för alla barn att man arbetar på det sättet. Här, oj, jag la in en bild på ungdomar eller barn som ser ut att vara lite i de här åldrarna. Och de gör då någonting helt annat. Jag tror att det här är fäktklubben Chapman något år när det var World Fencing Day. Och det ser ut som att det regnade ganska mycket. Men det här är ju definitivt en annan typ av minne att ta med sig från sin fäktning. Det som de dimensioner som jag tror att man behöver tänka på, det är alltså hur mycket betyder det vi har gjort innan för individens beslut att fortsätta i tonåren. Alltså, finns det faktorer som handlar om nybörjarutbildning och barnutbildning, tävlingsdebut, som har betydelse för vilka förutsättningar vi har att arbeta och motivera någon som är 13-15 år. En given frågeställning i det här sammanhanget för mig, det är alltså här någonstans när det börjar inträffa någon typ av specialisering, man börjar
i ganska hög grad tävla, man vill bli bättre. Om individen inte har fått den fysiska grunden då, det som vi numera kallar liksom rörelseglädje eller physical literacy, om ni har hört det uttrycket. Alltså att en förmåga att hantera grundfärdigheter, göra en kullerbytta, bra koordination, vana vid att anstränga sig, glädje i att anstränga sig. Då har man ju inte goda förutsättningar när man går in i tonåren. Men det finns nog flera saker som man kan fundera på i det sammanhanget. Alltså, hur ska vi göra nybörjarutbildningen och barnutbildningen bra för att förbereda de aktiva för den här rollen, när så att de trivs, känner mening med tillvaron? Vad är viktigt att tänka på när vi då, när vi arbetar med de som är i åldern 13-15 år? Där, om jag får utmana er lite, så skulle jag vilja att ni funderar på frågan: är det så lite att vi lägger energi på att utbilda fäktarna? Det är ganska mycket arbete att utbilda nybörjarfäktare. Men när vi väl då tycker att de kan fäkta och de kan sätta på sig kläderna och de kan ta sig till en tävling och dyka upp i pisten vid rätt tillfälle, så egentligen så blir vi lite lata i utbildningstanken. Alltså idag när man börjar de här idrottsgymnasieutbildningarna, då ni vet, det finns NIU i fäktning, men det finns i andra idrotter, finns det också riksidrottsgymnasiet. Där finns det massor av litteratur då som bildar bas för utbildning i specialidrott, som det kallas. Och den allmänna litteraturen handlar om kost och sömn och hur man gör träningsplanering och en hel massa saker. Och ibland undrar jag om vi kanske glömmer bort att 13-15-åringar är också i utbildning, så att säga. Det är viktigt att hela tiden ha utbildningstanken levande, så att säga. Det handlar inte bara om att man åker på tävlingar och så går det bra eller dåligt och så får man någon typ av återkoppling på det, och att ja, tänk på det att nästa gång du möter den motståndaren så ska du fäkta mer defensivt, eller alltså olika taktiska inspel, utan att det ska finnas en tydlig struktur av lärande även i den här åldern, så att säga. Och det är inte minst viktigt kanske för dem som tycker att tävlingsverksamheten är mindre inspirerande. Och sen då slutligen, givet det som jag sa i början, nämligen att även om det här skiftet sker och vi börjar tappa, så är det ju någonting som ovedersägligt pågår framåt efter 15-årsåldern också. Och då är frågan, hur betydelsefull är åldern 13-15 år för de fäktare som fortsätter? Alltså vilken grund får de för sin fortsatta utveckling i åldern 13-15 år? Och här kan jag då inte låta bli och komma. Det är ju så liksom att fys och fysegenskaper, de är lite mer mätbara och vi kan liksom samla data kring dem på ett annat sätt än vad vi kan kanske om fäkttekniska kunskaper. Och det är ju så att när det inte är pandemitider så har vi normalt ett välkomstläger, eller vad man ska säga, för alla de som kommer in i kadettåldern den säsongen. Och då testar vi fäktarna. Och fysiskt så är det så att flera ligger så långt bak så att de aldrig någonsin kommer riktigt att
kunna komma i kapp så att säga. Därför att det är mycket svårare att skapa glädje kring faktorer som fysisk ansträngning, grundegenskaper i den åldern. Och inte minst eftersom gapet då till vissa andra jämnåriga gör att det känns väldigt oinspirerande att då försöka komma ikapp. Men frågan är liksom också, vi har, tycker vi själva då, identifierat att den taktiska förståelsen hos våra affektare, där ligger vi lite efter det som finns i andra länder så att säga. Och det är ganska svårt. Alltså, vi tycker liksom att även i våra seniorlag så måste vi arbeta väldigt mycket med grundläggande taktik. Och där undrar vi lite, liksom, kan det vara för att vi inte riktigt fattar eller har en medveten linje när det handlar om hur 13-15-åringar ska utbildas? Nu tänkte jag att ni skulle få diskutera. Och då ska jag försöka vara jättepedagogisk i chatten. Hittar ni chatten? Om ni gör det så ligger det i chatten en länk. Om ni klickar på den länken så ska ni komma till en så kallad Padlet. Anledningen till att jag är så omsorgsfull den här gången är att jag misslyckades kapitalt vid vårt senaste möte. Och en Padlet, den här Padleten heter Fokus till 13-15 år. Där ligger en liten instruktion som liknar den instruktionen som ligger framför er här på skärmen. Får jag fråga, ser ni den? Har ni kommit fram till den? Ja. Ska vi göra så här, de som inte ser den, kan ni säga nej? Jag kommer in i chatten, Pierre, men jag hittar inte Padleten. Samma här. Samma här också. Du kommer in. Samma här också. Ja, den syns bara på bilden. Den syns bara på bilden. Ja, längst ner på bilden så finns det en länk. Alltså på din slide, Pierre, syns den. Ja, det är i och för sig bra. Men den kan ju inte ni klicka på. Men då, jag ska prova. Om ni går på de tre prickarna och chatten där. Ja. Ser ni inte den länken då? Nej. Men nu kom den upp. Ja, nu kom den upp. Nu kom den. Det kan kanske vara så att jag ville vara så extremt noggrann så jag la in det här chattinlägget direkt när jag kom in så jag inte skulle glömma bort det. Men då kan det ju kanske vara så att de som har kommit in efteråt kan inte se det. Jag var lite för smart för mitt eget bästa. Har ni hittat den? Ja. Allihopa. Det är ingen som saknar den. Nix. Det är helt otroligt. Då börjar det liksom dra ihop sig till att jag ska skicka iväg er i grupper. Alltså, det här är ju då, jag vet inte, ni märkte kanske det är en något personlig bild av vad det här problemet handlar om som ni fick. Vi söker ju svaren, så att om ni tycker att det här resonemanget är helt fel, egentligen så är svaret på det här problemet någonting helt annat, så är det helt fantastiskt om ni skriver det. Det är absolut, jag känner inte till vad som är det rätta svaret själv i alla fall, det ska jag vara ärlig och säga, även om jag uppenbarligen tror vissa saker. Ni får nu exakt, jag hade tänkt säga, tror ni att 20 minuter är tillräckligt för er? Ja, det blir nog bra. Ja. Och då föreslår jag att ni utser en ansvarig ledare och sen, eller ledare, sekreterare kan ni kalla det om ni tycker att det låter mer demokratiskt. Och sen
så skriver den någon ner. På, ni får använda hur många sådana här post-it-lapps-prylar på padletten ni vill och sådär. Men skriv hellre för mycket än för lite. Då kör vi. Nu klickar jag på att ni ska åka iväg. Prestationer väldigt snabbt och den här, vad ska jag säga, det motionsspåret som Pierre visade, det är något som finns effektivt, men det kommer nästan in på veteranåldern liksom, alltså, det kommer in när föräldrar börjar fäkta senare liksom, eller gör comeback eller liknande, sådana gubbar som jag själv som började liksom, och så. Men det här att liksom kunna möta olika, så att säga, behov hos ungdomar i den åldern för att behålla liksom, att man behöver inte gå den här tävlingsspåret man ska säga, utan det finns liksom en sån motionsspår i det också, det tänker jag också. En sån, och det är också den lilla sporten, så är det klart det är svårt att ha olika grupper och sån i små idrott och så, men jag tror bara ha det med i tänket att vi att möta liksom de här olika behoven i gruppen, och det tror jag också är en sån. Ja, det är viktigt det där alltså, för att vissa vill ju det, som man säger så, och sen finns det de som tycker att det är kul. Men det är inget viktigt att vinna. Nej, precis. Nej, men... Och för dem är det också oftast okej att åka på en tävling och ha gjort ett par, tre matcher bra och sen åker ut i elimineringen. Det gråter de inte för, utan de är inställda på det från början. Mm. Och så har de lärt sig någonting nytt att ta med sig till nästa gång man åker iväg. Nej, men det finns en sån viktig sådana sociala dimensioner i det som jag tror är viktigt. Och jag tänkte också på det som du sa, Pierre, i din inledning. Jag sa att du hoppade in i vår grupp här. Vi har väldigt få som startar i scenen. Alltså vi har väldigt få som kommer in i fäktningen liksom i 13, 14, 15 års åldern. Och så. Har man inte kommit in innan så kommer man inte in alls. Och det är ju egentligen man kan förstå det och se liksom varför det blir så. Men det är ju liksom en rätt så, det är en lite dyster insikt. Man kunde ju önska sig att det fanns liksom en liten sport som oss, som inte minst en öppenhet att komma in. Vi har en öppenhet för folk faller upp den här öppenheten att komma in senare i ungdomarna. Det där är en rätt så... Men jag tror att... Jag ser ju det också på det, i det lokala verksamheten, men så borde det inte vara. Nej, jag håller med, men jag tänker så här, just när det handlar om det, jag hörde faktiskt en historia om Lugi handboll idag, där Lugi handboll de lägger ner väldigt många lag successivt allt eftersom barnen blir äldre liksom, och för 15-16-åringar så finns bara elitspåret kvar. Och det gör ju de då därför att de vill fokusera resurser och koncentrera resurserna på elitutvecklingen. Och jag kan ju känna att alltså det minsta man skulle kunna begära av oss är att vi sköter de som kommer till oss. Om vi rekryterar barn så ska de fan med få en tillvaro som gör att de stannar kvar. Innan vi ger oss på att börja rekrytera nya i nya åldersgrupper. Liksom. Våra föreningar är ganska svaga. Så att, alltså det är många föreningar som har ambitionen att de säger att de rekryterar 7-13 år. Och har eventuellt en nybörjargrupp 10-13 och en 7-9. Men det är jättesvårt att klara av. Liksom. Och sen har de då ambitionen att de ska kunna då på något sätt foga samman de här grupperna någon gång i 14-15 års ålder. Och det ställer liksom krav på tränaren för den här äldre gruppen som ska situationsanpassa och ta in folk i väldigt skiftande åldrar, som gör att det är bara väldigt, väldigt erfarna och duktiga tränare som klarar av det. Och det är frågan om det är värt att föreningen lägger tid på det i det läge de flesta fäktföreningar befinner sig. Jag kom inte alls hit för att babbla ännu mer, utan jag bara kom hit för att påpeka att har ni koll på den där padletten? Producerar ni saker och ting? Ja, det är väl någon som har skrivit någonting, va? Ja, vi ska nog...
Jag har bara skrivit homogena grupper och gruppdynamik. Ja, ja just det. Prestation. Och jag faktiskt tycker att försökningen man måste vara tävlinginriktad. Annars det skulle inte riktigt funka. Jag lämnar er och kollar den andra gruppen. Ha det bra. Jag gör det, Pierre. Men Pierre, jag har bara en fråga till dig, Pierre. Ja. De här ungdomarna som då slutar spela handboll och sådär grejer. Och det är ju inte bara handboll, det är ju fotboll också, va? Ja. Och ishockey. Ja. Att, jag vet inte, jag har ju en idé som Christian Gustafsson hade också, samma tanke. Liksom, att jag skulle vilja försöka fånga upp de där som har blivit petade, om man säger så. För det finns ju ingen lag för dem. Mm. Och jag sympatiserar med den idén. Men då skulle jag göra det till min affärsidé och inte anta några andra. Utan då skulle jag ägna mig åt att bara hänga runt fotbollsklubbarna och handbollsklubbarna. Nej, men alltså allvarligt talat. Ja, jag menar alltså, jag ser att för de har en fruktansvärt bra grundträning har de oftast de här som har gjort så. Men jag köper det mycket. Men jag påminner lite om att inspel på åldern 13-15 år. Mm. Inte alternativ till att syssla med 13-15-åringar. Nej, nej. Det var stämde oss, men jag tyckte det var schysstare så att inte folk satt och betalade en massa dyra tågbiljetter och flygbiljetter och hotell och allt vad det nu kunde vara. Det var, vi såg åt vilket håll det barkade. Det var ingen rolig. Nej. Så att, nu laddar vi för junior-SM nästa år istället. Ja. Ja, man får ju se. Ja, det var nu Örebro och Karlskrona tror jag. Ja. Precis, jag hoppas att jag ska få fart på, sonen har varit i Tyskland ett år och läst tyska. Han kommer hem nu i maj. De har inte fått träna en enda gång, men det är inte många i Sverige som har gjort det heller. Så. Nej, Tyskland stängde den ner betydligt hårdare än vad vi gjorde. Nej, det är helt galet, de får inte ens gå ut, utomhus efter klockan. Nej, en grej jag kom på också här, det är, skulle de här kunna växa om de blir lite hjälptränare? Det har de blivit. Juniorerna får ju hjälpa till med nybörjarna. Jag tänkte just de här som nu liksom börjar tappa sugen. Mm. Men ändå vi tror på så att säga. Som, för då har vi ju liksom domarkarriär. Vi har hjälptränare i nybörjargrupp och sånt där. Som de kanske har en viss fallenhet för. Trots att de inte satsar på sin egen väckning. Jag försöker ge så lite order eller direktiv som möjligt på klubben. Jag skickar ut den uppgiften till juniorerna. Att de får utföra det här. De får prata med nybörjarna. Att, det är bättre ungdomar att prata med andra ungdomar. Att de ska lyssna på gamla gubbar är kanske inte jäkla spännande alla gånger. Att, det tar lite bättre. Är det Pierre som är inne och tjuvlyssnar? Ja, jag är faktiskt inte ute efter att tjuvlyssna. Jag bara eftersom det gick så himla dåligt med padlet den förra gången så bara jag tänkte så här, kolla att ni har fått koll på den. Och att ni... Ja, jag har lyckats skriva lite grann. Ska se om jag lyckas skicka den också. Man bara trycka enter. Return. Jag utsåg enhälligt Bengt som sekreterare. Ja. Överstelöjtnanten kommenderade tror jag fan det var. Jag ska lämna er. Jag vill absolut inte tjuvlyssna på. Ja, men det är ju snart klara väl. Eller var fem minuter till kanske. Ja, är det inte till med. Ja, fem minuter till ungefär ganska exakt. Ja, jag lämnar er. Lycka till. Oj vad jag läser. Verkligen om man var inne i stan. Det var helt dött. Mm. Alltså, då höll sig folk hemma. Men det var ju tyvärr. Jag vet inte. Det känns som de flesta inte bryr sig så mycket. Och de som har munskydd, det är väl de här 70 år och plus uppåt. Mm, de har. Men annars är ju... Jag ska faktiskt köra. Mina föräldrar bor i Hudik. Så vi ska köra upp nu i helgen. För nu har både mamma och pappa har fått sina dubbla doser för en månad sedan. Så nu bör det ju vara ganska safe. Ja. Och sen fick jag faktiskt min första spruta också i måndags. Så att, men jag är lite feg. Jag har lite skavanker på kroppen så jag vågar inte riktigt
Jag vågar inte utsätta mig för mycket smitta. Det räcker att jag har jobbet. Som jag har, så att, men det ska bli trevligt. Jag har inte träffat familjen på ett år. Ja, nej. Mina, både mamma och pappa har ju fått sin första spruta. De har ju också haft covid båda två. Ja, ja. Min syster har haft covid och min ena systerdotter har haft det. Ja. Så det var ju lite, pappa blev ju ganska ordentligt sjuk tyvärr. Ja, usch. Men de har ju fått sina första sprutor nu. Men sen läste jag nu, då, jag vet inte om det är generellt, då, men här i Stockholm så är det ju så överbelastat nu så att det går inte att beställa sin andra dos. Ja, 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 okej. Okay. Så jag vet inte, och det är väl dags för pappa snart, så att jag vet inte om han har problem att boka sin andra tid. Ja, ja. För mamma och pappa var det svårast att få den första. Det var jättestruligt i Gävleborg då, för jag höll på att hjälpa dem med det, för mamma har ingen som bank-ID, så det var ju bara förlita sig på telefon. Och det tog alltså flera veckor för oss att lyckas boka den där jädra tiden. Jaha. Men när de väl hade fått första dosen, då fick de ju bokat andra dosen på plats. Så att, jaha, min mamma och pappa blev kallade. De fick brev att du skulle komma. Sen skulle de däremot vänta 9 veckor innan de fick beställa sin andra tid. Oj, ja. Ja, det är väl att man har velat pumpa ut första dosen till så många som möjligt, och framförallt om de har haft covid också innan. Jag, 14 juni ska jag få min andra dos. Ja, ja. Det är ändå hyfsat. Ja, ja, det är det. Men det är lite dålig samordning, för jag var inne och fick min spruta, fick det genom 1177 här i tisdags. Idag ringde de från min vårdcentral och frågade, är du intresserad av vaccin? Ja, jag har redan fått min första dos. Jag kommer gärna att ta den andra. Ja. Nej, det funkar inte riktigt så. Då verkar de inte ha någon koll. Så att, ja, men det... Min mamma var ju skeptisk då. Hon var ju efter min pappa. För hon är född 47, pappa är född 45. Mm. Och så mamma fick ju inte vaccinera sig samtidigt då. De släppte ju hennes åldersgrupp. Mm. Hon är väldigt skeptisk mot Astra där, men Jens, Pfizer. Förlåt, jag stör lite, men det börjar bli dags att kalla tillbaka dem. Ja. Yes. Jag har lagt ut, ska ni paddleten nu i er skärm? Nej. Då måste jag välja att skriva pin igen. Nu gör ni det, va? Nu? Ja, nu. Jag kan säga att Gabriel och Victoria i grupp 1. Och Anna Frida och Malin och Margareta i grupp 2. Det är ändå så att Hans och Bengt Bog dominerar grupp runt 2. Och Fredrik har ganska, och han som heter Micke från Nyköping, de babblar mycket i rum 1. Så att om man ska försöka få igång dem så, ja. Men jag kallar då, om 60 sekunder så är de tillbaka. Är ni beredda? Yes. Ska jag försöka att hålla igång det där då hela lite? Ja, de har inte skrivit mycket som du säger. Nej, men vi drar det. Oh, hur mycket tid har vi på oss? 10 minuter, en kvart eller något? Mm. Ja, max. Ja, vi får väl se vad de vill. Men vi ska ju försöka sluta halv 10 eller? Ja, jättebra. Det är en grupp, eller rum 1, som de höll ut till sista sekunden. Vi se. Har vi alla tillbaka nu? Ja, vi, va? Ja, jag tror det. Ja. Välkomna tillbaka allihopa. Jag tänker att vi ska försöka få till lite gemensam diskussion kring det hela också. Jag tror att jag tänker mig Gabriel, grupp 1, om jag har förstått rätt. Vad diskuterade ni?
Ja, det var en del. Ja, du får höra. Jag har bara säkert dåligt minne och ska jag se. Kan vi inte ta någon annan som det kan jag absolut göra. Vi kan se någon annan i gruppen som vill hjälpa till lite. Jag höll ju låda som vanligt och så jag vet inte om jag ska börja. Ja, men det tycker jag är lysande, Fredrik. Men det var, alltså, nej, men det var väl lite mer personlig erfarenhetsdelning, tänker jag lite att se på. Men jag tror några frågor som vi kom in på som jag tror du berörde dem, Pierre, i din introduktion också. Det var ju dels så här att det är flera mekanismer i det att vi är en liten sport som förstärker de här problematiken som är nog generella för idrott i den här åldern. Och jag tänker på exempelvis de här sociala dimensionerna, att man går dit för kompisarna, har kompisar som är i ungefär samma ålder, och det också finns en kritisk massa i de åldrarna som skapar en gruppdynamik. Som tror jag också minskar från liksom dropout-risken rätt så mycket. Och det är ju en extra svår sak för oss att fundera på. Det kanske är så att det är här mycket våra behov av också i samarbete mellan klubbar och andra aktiviteter växer sig fram. Och även, det tror jag är en sån som är extra svår fokus på. Så har jag själv en egen, så det tror jag är en grundproblematik för oss. Så jag tror en viktig, som du var också inne på, Pierre, din introduktion, är att vi har ju flera roller och funktioner inom fäktningen att hålla kvar. Det är ju inte egentligen bara det här med ett tävlingsspår eller ett motionsspår eller vad man ska kalla den typen av olika vägar i den åldern. Det är också andra roller och funktioner som gör att man kan hålla sig kvar i fäktningen, fast på andra sätt. Jag tänker på, som också, vi arbetar mycket med domarutbildning, assisterande tränare, många andra sätt som gör att, så att säga, vi bygger den sociala strukturen runt klubbarna starkare. Och det tror jag också är sånt som gör att man håller sig kvar mer om det också finns en sån typ av så här diversifiering i roller som också skapar en större social sammanhållning på något sätt. Det var väl några sådana axplock från vad vi pratade om, tänker jag. Jag tror just det du tar upp där med vi som är mindre klubbar, att hitta de här tillfällena för våra tonåringar. Jag tänker våra lite opretentiösa läger, man kan ha pizzakvällar och annat som inte bara är råträning. De behöver ju få socialisera. Det behöver inte alltid vara i tävlingsdräkten. Alltså där tror jag det är något du är på, Fredrik, med. Mm. Att det är viktigt att hitta flera delar av vår idrott. Jag tänker, vad har vi för människor i grupp 2? Anna, Frida? Nej? Jo. Kan det stämma? Ja, det stämmer. Jag ska bara slå på mikrofonen. Ja, ja, det var jag och tre till. Men ja, det var inte jag som tog anteckningar. Nej. Ska se, men vill ni att jag pratar så gör jag det. Vi kan hjälpa så. Ja, vi pratade om en av de sakerna vi tog upp var att det var viktigt att, men alltså det här, jag tror vi sa grupp 1 också, men det är viktigt att inte blanda nybörjare och erfarna fäktare, för då har vi erfarna fäktare som tycker det är lite tråkigt och så har vi nybörjare som tycker att de blir bara halvt ihjälslagna här av duktiga fäktare, så det, då tycker de också det är tråkigt. Så att man håller och separerar lite grann på kunskapsnivå. Och sen så pratade vi om att om man ska prioritera då, nu var det ju egentligen Hans var det var som sa att om man nu ska prioritera så är det bättre att satsa på, då får man hellre välja bort de allra yngsta fäktarna, de som är i 6-8 års åldern. Därför att många av dem är där för att prova och så ramlar de bort ändå. Då är det bättre om man måste välja att lägga fokus på 9 år och uppåt. Om jag förstod det rätt. Annars får ni hoppa in och rätta mig. Men som ni sa då, man är ju ute och provar alla möjliga sporter. Och det gör man
som barn, då provar man fotboll och tennis och fäktning och bandy och dans och allt möjligt. Och är det så att man bara är en liten klubb så behöver man, ja, då behöver man kanske de resurserna till de som är lite äldre som redan har provat en massa andra sporter. Vad var det mer? Kanske någon annan kan hoppa in och säga någonting. Jag håller med om att utbyte med andra klubbar och att ha lite lägre. Jag gjorde en parallell till mitt körliv då. Vi är väldigt goda vänner på kören. Vi umgås inte privat sen annars särskilt mycket. Men vi har alltid terminstart. Har vi en helg, rephelg. Det tycker jag alla fäktare ska ha också. När det är terminstart då ska alla ha en fäkthelg där man lär känna varandra och övernatta någonstans. För att det gör, det skapar mirakel. Det är helt fantastiskt att göra det. På alla nivåer och alla åldrar. Bara för att det är kul. Men likadant när man kanske reser. Att man övernattar och gör något kul. Och gör någon sightseeing eller någonting av det. Så att det blir mer som du säger om någon. Om någon kommer därifrån och man har förlorat och så får man bara åka hem. Men om man kommer därifrån och man har förlorat men man har också fått sitta och äta glass med sina kompisar och man fick gå på ett museum eller gå en medeltida borg eller något coolt, då är det ändå en rolig resa och då är det ändå en bra behållning. Då är det ändå kul att gå på fäktning. Så tänker jag. Mm. Mm. Har vi någon mer där i grupp två som vill lägga till lite? Vi tar och studsa in i grupp tre då. Vilka kan vi tänka så där? Är det Bengt och... Nej, jag var i grupp två faktiskt. Men jag tyckte att föregående talare täckte in allt jättebra. Du var ju tyst, Bengt. Ja, ja, man måste ha tyst ibland också. Ja, ja. Vad kan vi tänka oss då? Har vi Ystad Calling i grupp tre då? Nej. Ystad var nog i grupp ett och två. Ja, ah, okej. Okay. Då undrar jag, vem är i grupp tre? Vem vill prata? Ursäkta, jag har varit mutad. Jag gjorde bara två grupper till slut. Det finns ingen grupp. Då så, då ska jag inte sitta och ropa på grupp tre. Det får vara Molgan då. Men då kanske vi kan göra så att om det är någon som vill tillägga någonting nu i grupp ett och två. Jag kan göra ett inlägg från Therese Alshammar. Jag vet inte om det var om ni tittar på Mästarnas mästare också. De satt och diskuterade i alla fall här igår kväll och då pratade de just om det här med tonårstiden och hur det kommer sig att det är så många elitidrottare i Sverige, alltså de som är riktigt framgångsrika kommer ofta från små städer. Och det fanns tydligen forskning på det idag som visar att det är för att i de små städerna tvingas man ofta hålla på med många idrotter för att ja, men man håller på kanske med fäktning och innebandy, men handbollslaget måste ha en till spelare på lördag för att det är lite körigt där. Ja, men då hoppar man in där också. Och att det i förlängningen då visar sig att man har idrottsglädjen. Och de pratade också, nu kommer jag inte ens ihåg vad hon heter, men den handbollstjejen. De undrade varför svenskor alltid ler på handbollsplanen. Det tyckte de var konstigt. Men tydligen har ju vi fortfarande mer idrottsglädje kvar. Så vi kanske inte är helt fel på det. Men det var lite roligt att de tar upp de här diskussionerna, även våra riktiga supereliter, och att det är samma i alla idrotter. Det skulle ju vara intressant att höra kanske om det är någon som har annorlunda erfarenheter av den här åldersgruppen, alltså som har lyckats behålla större delen av de som har kanske varit 11-12 år så att säga, förbi den här 15-årsåldern. Eller det, för det är din beskrivning, Pierre, så var det en mer generell diskussion att man, vi tappar så att säga. Kollektivet tappar. Men det kanske finns klubbar. Man har ju läst en del om det här med läxläsning. Jag hade uppe det i diskussionen också. Klubbar som satsar på läxläsning och liksom ett helt koncept för träning och innan man går hem så att säga. Och om det i så fall ger effekt i... Det tror jag absolut att det kan göra, just framförallt då
om man bor så här lite i kranskommuner och så som vi gör både här och Stockholm antar jag och i resten av Sverige också, att har man redan åkt hem ifrån sin gymnasieskola och så har man 2-3 mil hem eller mer, då kan det ju kännas lite tungt. Men om man kan stanna kvar direkt och plugga, då kan det ju kännas lite enklare att vara kvar med kompisarna. Jag tror det kan vara en väldigt smart väg att gå, Hans. Mycket beror sig förstås på vilka resurser man har i föreningen. Jag vet ju att, det känner säkert ni också till, att till exempel i Göteborgs fäktklubb så, alltså, där har de uttalat att Martin Roth Kronvall, som är gammal lärare och före detta rektor också, har ett ansvar för hur det går i skolan. Och han är då kanske speciellt engagerad i just de sista högstadieåren, liksom, för när det handlar om gymnasieval och att man får rätt sorts betyg och sen kanske också i slutet på gymnasiet. Men de har ju ett läxläsningsrum med internet och bord och stolar där man kan sitta och plugga i tysthet, så att säga. Och sen har de ett ganska rymligt kök där man kan äta mellanmål och fika. Och som de förstås också har nytta av när det är föräldrar som följer med de mindre barnen i de tidiga grupperna. Så att det kan säkert ha betydelse. Men jag vet inte hur mycket man... Alltså, det handlar ju om att prioritera vad man kan göra och vad man kan göra bra för den här åldern. En sak som ni inte verkar ha pratat om, det som jag är lite nyfiken på, är det någon som har några kommentarer om tävlingssystemet och vad tävlingssystemet har för effekter på 13-15-åringar? Det här är ju liksom huvudåldern för vår tävlingsverksamhet. Alltså USM i ungdomsklassen är ju de största klasserna. Var det någon grupp som var inne på det? Jag kan inte se. Ingenting i grupp 2. Vi hann inte så långt. Mm. Men man kan ju ändå ta upp det. För jag har ju haft en GPS, men jag har fått ge mig. Alltså, jag tycker ju att när man går upp i kadettåldern så ska man inte fäkta tillsammans med seniorer. Det blir för stort hopp ifrån den här åldern. Och skulle tro att det är en del av förklaringen till att en del slutar. Vi hade ju i vår sydsvenska cup 15- och 17-åringarna ihop. Men skulle 17-åringarna upp i seniorklass. Vi måste få till en kritisk massa. Vi måste bli fler så man kan dela det bättre. Men kan man inte se över hur man slår ihop i grupperna då? Behöver det vara 2 års mellanrum? Kan man ta 15-18 eller något sånt i så fall för att öka ut? För jag kan själv känna det att går man direkt efter U15 och sen rätt upp i senior, så kan jag ju känna att det är också precis som nämndes att det är ju rätt tufft motstånd. När vi satt och laborerade här nere i Sydsvenskan och ville prova oss fram, dels var det ju för att man ville ha så många, alltså man ville ha rätt jämnstora grupper. Men det vi hade sett då när vi hade haft U15 och U17 ihop, var det väl vi hade, det var ju att där var det också ett jättehopp. För där har du ju ofta den här väldigt fysiska utvecklingen, framförallt för pojkarna. Att det hände väldigt mycket där mellan 15 och 17 år. Så att vår tanke var då att prova om det gick bättre av 17-åringar med juniorer och seniorer. Men jag tror det är svårt hur man än bär sig åt, för det är sådana extrema utvecklingsfaser. Så det optimala, det räcker nog med 2 år. Men då måste man ju vara fler, som sagt. Det är det vi måste vara, många. Jag tror att i Sankt Erikskuppen har man inte det problemet. För där är det så många. Jag tror det är meningslöst att ha tävlingar för tävlandets skull. Utan som ni säger, det måste vara jämna nivåer. Jag är senior
och kan fäkta mot någon som är 17 som är mycket bättre än jag. Så hur duktig du är ju, har ju mer att göra med hur många år du har tränat. Men jag håller med om att det är meningslöst att försöka tvinga ihop en tävling mellan två fäktare som inte är alls på samma nivå. Bara för att nu har vi bestämt att vi ska ha en tävling och ja, det är de här vi har, så ni får väl fäkta ihop. Det är meningen, det blir bara problem, tror jag. Jag tror då slutar man faktiskt. Om man inte känner att man har någon chans alls, då är det liksom inte kul. Där kan man ju se också när man har passerat kadettåldern, när vi har slagit ihop tjejer och killar, då tror jag att det kan bli lite vältradigt för många tjejer faktiskt. För då är det ju samma där, att fysiken tar ut sin rätt till slut, storleken och så. Däremot U11, U13, där är det inga problem. Där är ju tjejerna minst lika vassa. Jag har tvärtom förhållande. Nej, det håller jag inte med. Nej, vi har fått jätteklagomål när vi har tvingats slå ihop till exempel här på uttagningstävlingarna på Aramis Cup i U17 och U20. Då går de ju bananas. Okay. Vi har lite samma erfarenhet. Vi hade någon utav våra tjejer som, de är ju ganska små i storleken, så bara för att motståndaren så stor rent kraft blev skadad och bröt armen och sådär. Och det var ju lite obehagligt tyckte de, för det var sån fysisk skillnad. Däremot ser jag som sagt ingen poäng att dela flickor och pojkar åt i U13 till exempel. Där tycker jag man fortfarande fysiskt är på väldigt jämna så. Men det är svårt. Alltså, så länge det är en sån liten sport så tror jag vi kommer ha svårt att skapa optimala tävlingssystem. Det är klurigt. För det är ju inte roligt att tävla med för få heller. Det är inte kul att komma till en tävling och sen har 6 stycken. Oj då, nu kör vi 2 poolomgångar, men vi är samma personer i båda. Men Åsa, alltså, det finns ju en befogad sak som handlar om att det ska vara rättvist. Alltså, det är ju viktigt för barn och ungdomar också att de upplever att det är rättvist, att det är rättvisa förutsättningar. Men det finns ju en annan del av, om vi tänker oss att det här fortfarande är egentligen ett utbildningsstadium och det är inte otroligt viktigt för oss att de här, alltså 13-15, det är man ju barn fortfarande egentligen, att de måste fäkta på samma sätt som man fäktar i EM och VM. Och till exempel då, alltså, jag har en känsla av att ibland så gör man slentrianmässigt så att man fäktar poolomgång och sen direkt eliminering. Och det är ju då ett väldigt exkluderande tävlingssystem som bara fokuserar på de som huvudpersonen är de som är bäst. Alltså det finns ju möjligheter att använda, alltså ha en rankande poolomgång och köra A, B och C-finaler så att alla fäktar lika mycket trots att de är olika bra. Borde vi inte göra det? Förbundet skickade väl ut förfrågan om tävlingssystemet för ett tag sedan. Jag har inte svarat på den, för jag har faktiskt inte mäktat med det. Men frågeställningen är intressant. A, B, C, D-final eller poolfäktning hela vägen upp till final. Är det en annan variant? För småbarn så tror jag att en 50-match, många 50-matcher är lättare att hantera än 15 stötars. Möter man en tuff motståndare om man är kanske en nybörjare, man har fäktat 2 terminer, då kan det vara väldigt jobbigt. Det är ingen positiv upplevelse. Man blir utslagen med 15-5 eller någonting sånt där. Vi ser ju jättemånga sådana matcher på ett USM till exempel. Alltså, de första direkteliminering-omgångarna är ju brutala mot vissa fäktare som kommer dit. Och inte
har den bakgrunden. Alltså, typiskt sett är det då fäktare från mindre föreningar som inte har samma typ av asomotstånd som man har i större föreningar. Man blir lågt rankad inför direkteliminieringen och får möta någon som är jättebra. Och, det är inte utvecklande för vare sig den ena eller den andra fäktaren. Så att säga. Det är ingen som egentligen tycker att det är sådär jätteroligt. Jag håller med om tävlingssystem. Vi har ju genom åren testat med en massa olika modeller. En erfarenhet från tidigt med A, B och C och D-finaler, det är att segraren i D-poolen blir jätteglad. Som egentligen då i direktutslagningen hade fått gå hem efter första matchen. Så att det tror jag är positivt. Sen har vi en annan aspekt och där är jag en av dem ju. Alltså vi föräldrar. Alltså det är också min erfarenhet att de som klagar mest på tävlingssystemet om vi bara kör polomgång enligt Bengt. Vilket vi har testat vid någon tävling bland annat i Lund. Och då efterfrågar föräldrarna den där direktutslagningen där sonen eller dottern ska kunna gå vidare och vinna. Så att ja, vi har utmaningar. Jag kan ju säga från egen erfarenhet, jag var ju en av dem som slutade när hon var 15. Och jag började när jag gick i andra klass och så höll jag på så slutade när jag var 15. Och då var det precis det jag hamnade i som han säger att jag kom upp att jag hade fäktat ett antal år och så mötte jag de som var så vansinnigt duktiga att det var meningslöst. Det var inte kul. Jag bara förlorade rakt av. Och nu var jag, Bror Henry ville börja, vi fäktar två olika vapen. Så att men vi går till samma klubb och tycker det är jättekul. Nu fäktar jag som vuxen igen och började igen som nybörjare då. Och har jättenöjda med vår tränare. Och jag fäktar mot andra vuxna som också har börjat genom sina barn. Och har en helt annan upplevelse och tycker det är jättekul. Därför att vi är mycket jämnare med varandra. Män och kvinnor fäktar mot varandra och vi är ganska jämna. Så det är möjligt att som vuxenspelare kanske inte lika stor roll. Det har mer att göra med att vi inte har fäktat. Vi har fäktat ungefär lika länge. Och vi har övat en massa andra idrotter, massa annan sport. Så vi har liksom det i ryggmärgen. Men nu är det jättekul. Jag håller helt med om att det här med att bara slå ut folk för att man ska vara bäst. Det är inte så mycket att skryta om ens att man var bäst mot någon som kanske har fäktat i två år. Det säger ingenting tycker jag om atleterna. Så där håller jag också med. Ja, det kanske är något att våga föreslå till tävlingsfolken här redan inför ungdoms-SM. Det hade ju varit riktigt modigt att gå ut där och köra ABCD-finaler. Jag tror det hade ju varit en rolig premiär. Jag tror att handläggningstiden är lite längre. Det är synd, Bengt, att du inte har svarat och alla ni andra som eventuellt inte har svarat på enkäten från tävlingskommittén. För den handlade ganska mycket om den här typen av frågor och hur man bör hantera dem. Jag hoppas att tillräckligt många har svarat vettiga saker. Liksom. För att det är nog en ganska viktig del av alltså tävlingar rätt använda driver ju verkligen fäktare att fortsätta. Jag kan säga en sak, Pierre, som jag tror att det var på en tävling i Danmark om jag inte är ute och cyklar. Det var en sån petitess som att hela tävlingen tog en timmes paus vid lunchtid. Så alla hade lunch samtidigt. Och det blev en social samvaro. Som faktiskt också är en enormt stor del av idrotten. Plus att det blir lite sunt att få en liten paus när man käkar. Men det var faktiskt, det såg man på ungdomarna. De teamade upp och satt och pratade från massa olika länder och sådär. Men det finns lite olika system. I realiteten nu så är det ju så att vi har ju barn som i den här typen av ålder som är med på ett ungdoms-SM och redan har åkt ut tävlingen klockan 11 på morgonen. Ja, vad säger du? Ska vi ta och avrunda och bara ta lite snabbt då vad som är på gång här innan vi
lägger på locket för kvällen. Vi flaggar ju igen. Utbildning, lektionsgivning 1 i Värja 6-11 augusti. Det hade varit jätteroligt om vi kunde få lite fler anmälda. Det är ju premiär, eller hur va? Ja, visst är det så. Första gången vi kör den. Ja, är det här en ny typ av kurs? Det har jag helt missat. Du kanske ska skicka några då. Det här är fortsättningen alltså. Om du tänker det som vi har runt midsommar som vi kör nu tredje året eller väl, så är det här fortsättningen där det är mer lektionsgivning. Första delen är lektionsgivning i grupp. Det här är första året nu som vi kör lektionsgivning 1 i Värja. Så att det är väl egentligen steg 2 kan man säga. Om man jämför med förra. Så att man behöver ha gått den första delen för att kunna fortsätta på denna. Pierre kanske vet. Jag tror att min son gick den förra sommaren. Var det den som gavs på DYF, den i Stockholm? Ja. Vid Ropsten. Ja, men då är jag med. Ja. Så att det här är jag ska bara säga det också att alltså, den här är då lite extra aktuell därför att den här är nog ungefär i den här åldern, någonstans 11, 12, 13 år. Absolut. Det är där de här tränarna börjar göra nytta. Mm. 15 är sista anmälningsdag. 15 maj, okej. Okay. Ja. Oj, då måste jag lägga på ett kort. Yes. Mm. Och sen ser ni samma där sammanfattning då, de olika lektionsgivning 1, varje steg 1. Och sen har ni dokumentationen, hittar ni på fencing. Det här är samma som vi hade i början av kvällen. Och anmäl er nu gärna till TikTok-partiet här, eller undervisning ska det väl bli. Jag tänkte jag och en av tjejerna från Aramis ska vara med i alla fall. Tänker lite egoistiskt att man har nog nytta av det i fler sammanhang, beroende på branscher i livet. Och sen att ni anmäler era föreningar och hakar på Börja Fäkta 2021 ska det vara, Pierre. Ja, förlåt. Oj då. Ja. Så att vi kör rätt hashtag här, så annars blir det lite tillbaka till framtiden. Och sen gå gärna med i Facebookgruppen Fäktträning i grupp. Där kan jag säga, ni som har deltagare som har varit med i Fäktträning i grupp, gått den här utbildningen, uppmana gärna dem att bli medlemmar. Vi försöker göra någonting av det. Och de kommer ju också känna igen, Pierre, de kommer ju känna igen stor del av lektionsplaneringen och så. Mm. Mycket av det använder man ju i utbildningen, det är det som är poängen. Att det sen ska bli en förlängd arm. Så de som kommer att vara bekvämast är säkert de som har gått den utbildningen. Men nu har vi ju ett gäng, för det blir väl tredje kullen vi skickar ut i juni. Då säger jag tusen tack för ikväll. Och det är ju faktiskt att nu... Förlåt, har vi en sida till? Ja, just det. Det kom nu. Jag ställde frågan. Tänkte fråga om hösten. Ja, jag var lite snabb där. För jag visste ju att det var sommarlov idag. Men vi kan ju återgå också och se. Så att i augusti kör vi då första gången, 23 augusti. Och då handlar det om Fäktkanalen och streaming. 11 oktober, domarverksamheten. Och 8 november, föreningens kommunikationsplan. 6 december, Athlete Analyzer för föreningar. Och sen kommer det att komma fotokurs med Oskar. Och ni kan alltid höra av er till mig och Pierre om det är synpunkter eller önskemål. Det kan ju hända att det dimper ner något på liksom önskemål, att vi behöver stoppa in något mer som dyker upp med tiden. Framförallt, vi blir bättre på att planera inför nästa år. Lite mer tid har vi väl önskat oss, och jag vill lyckas skapa 48 timmar på varje dygn nu, så att det löser vi, Pierre, eller hur? Absolut, men därför så är alla önskemål om vad vi ska ägna oss åt nästa absolut år. De är välkomna. Det är jätteviktigt, och jag tycker det är jätteroligt att det är flera av er som har varit med nu de här gångerna, och det här är, vi är fortfarande nybörjare, men vi ska ju, det vi har lärt oss av corona, det är ju att det faktiskt går att göra mycket digitalt. Och det tycker jag vi ska fortsätta att utnyttja, att vi kan träffas hela Fäktsverige. Idag är det väl från Östersund till Ystad, va? Är jag rätt på det då, att det är du, Bengt, som är längst norrut och Hans och Gabriel längst söderut? Så lär det nog vara. Ja, det är ganska häftig spridning. Så att jag röstar för att vi fortsätter med sånt här. Inte bara, men som ett komplement. Och så hoppas jag vi ses live snart igen. Och
Jag vill önska er en fantastisk sommar. Jag hoppas vi ses många av oss på junior-SM i Örebro. Är jag i rätt stad, hoppas jag? Ja. Ja. Ha det så jättegott allihopa. Trevlig sommar. Ja, TikTok. Samma. Ja, samma. TikToken har vi kvar, precis. De som ska vara med på det. Ha det gott. Hej. Hej.